Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med hjälp av nyheter, upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder och ordlistor och 2 frågor till varje nyhet. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ert hemspråk om ni behöver det. Dagens första nyhet har rubriken Allt fler flickor snusar. Och vi kan börja med att titta på ordlistan. Vi har vejpa, det är ett nytt verb, ett nytt ord som har blivit populärt. Och det betyder att röka e-cigaretter. Och ni kan se på bilden, flickan hon vejpar där, hon röker en e-cigarett. Snus, vitt snus som inte innehåller tobak. Det ser ni på bilden här. Spela om pengar, det betyder att man deltar i spel där man kan förlora eller vinna pengar. Som till exempel poker, betting eller kasino. En undersökning, det är en studie där man samlar information för att förstå något bättre. En organisation är en grupp människor som jobbar tillsammans för ett gemensamt mål. Här kommer nyheten. Antalet flickor som snusar har aldrig varit så stort som nu. Samtidigt visar en ny undersökning att fler pojkar än tidigare spelar om pengar. Undersökningen handlar om elever i årskurs 9 och på gymnasiet. Resultaten visar att färre, det betyder alltså mindre, färre unga röker cigaretter och dricker alkohol. Men istället har fler börjat att snusa. Snus är de här, man lägger det här under läppen. Jag har själv snusat i många år, men jag snusar inte längre. De flesta unga använder, på gymnasiet snusar ungefär var tredje elev. Så det blir väl ungefär då 30% av eleverna. Och ökningen är störst faktiskt bland flickor. Att fler och fler flickor börjar snusa. De flesta unga använder vitt snus, som på bilden här, som inte innehåller tobak. Men såklart så innehåller det nikotin. Dessutom har rökning av e-cigaretter, så kallad vaping, blivit mycket vanligare. På gymnasiet vapar cirka 20% av eleverna. Bland pojkar har spel om pengar ökat mest. Nästan hälften av gymnasiepojkarna säger att de har spelat om pengar. Den här undersökningen kommer från organisationen CAN som arbetar med att sprida information om alkohol och droger. Då har vi kommit till våra frågor. Och fråga 1 är: vilken grupp ungdomar har börjat snusa mer enligt den här undersökningen? Och fråga 2: vad har blivit vanligare bland pojkar enligt undersökningen? Ni hittar rätt svar under filmen. Då går vi vidare till en glad nyhet. Jag har jobbat och är äntligen klar med min egna studieplanerare som jag har skrivit. Den
kostar bara 119 kronor och den har massa grammatikregler plus övningar som ni kan göra för att se om ni förstår grammatikreglerna. Det här är alltså för svenska som andraspråk. Ni som studerar svenska som andraspråk. Den har mina bästa tips om studieteknik. Den har 21 skrivuppgifter så ni kan träna hemma och skriva och lämna till er lärare. Den har språkutmaningar i 6 veckor. Den har 8 textmallar och exempeltexter till de vanligaste texttyperna som man tränar på SFI och grund. Plus en massa andra viktiga resurser för din språkutveckling. Ni kan köpa min studieplanerare här uppe. Om ni klickar på kortet längst uppe så kommer ni till min webbshop och då laddar man ner den här studieplaneraren som pdf och ni kan välja att skriva direkt i dokumentet eller kan ni skriva ut studieplaneraren och skriva med penna i skolan. Ni hittar också en länk under filmen eller här uppe i kortet för att köpa studieplaneraren. Då har vi kommit till vår andra nyhet som har rubriken Våldet ökar i norra Syrien. Och ordlistan har vi HTS som är en förkortning. Det är en extrem religiös grupp som strider i Syrien. Syriska armén, det är Syriens officiella militär som stöder landets regering. Idlib är ett område i Syrien nära Aleppo där strider också pågår. Terrorister, det är grupper som använder våld för att skapa rädsla och uppnå sina mål. Här kommer nyheten. Under den senaste veckan har våldsamma strider pågått i norra Syrien. Den extrema religiösa gruppen HTS har tagit kontroll över staden Aleppo efter flera attacker mot soldater från Syriens armé som skyddade staden. HTS har samarbetat med andra militära grupper i området för att genomföra attackerna. Dessa grupper får ofta stöd från Turkiet. Syriens ledare Bashar al-Assad har kallat dessa grupper för terrorister och lovar att stoppa dem. Assad har stöd från Ryssland och Iran. Ryska flygplan har också bombat områden i och runt Aleppo samt delar av Idlib. Sammanlagt, alltså totalt, har minst 400 soldater eller 400 personer dödats under den senaste veckan. Många av dem är soldater från både den syriska armén och de militära grupperna. Minst 60 personer av de döda är civilbefolkningen. Alltså de vanliga barn, vuxna som inte är militärer. Alltså människor som inte deltog i striderna då. Det är civila. Och då har vi kommit till frågorna. Och frågorna är: vilken stad har HTS tagit kontroll över? Och fråga 4. Vilka länder stödjer Syriens ledare Bashar al-Assad? Rätt svar hittar ni under filmen i filmbeskrivningen. Då har vi kommit till vår tredje och sista nyhet som har rubriken
svårare för unga på landsbygden. Och ni ser här, landsbygden, det är alltså ett område utanför städer, ofta med färre människor och färre hus. Här ser ni ett litet samhälle ute på landsbygden på bilden. Fritidsaktiviteter, det är saker man gör på sin lediga tid, till exempel en sport eller olika hobbyer. Yrkesprogram, det är en utbildning på gymnasiet som förbereder för ett praktiskt jobb. Bostadsbrist, det är när det är svårt att hitta en lägenhet eller ett hus att bo i. Här kommer nyheten. Unga i Sverige, alltså unga personer, unga människor, har olika möjligheter beroende på var de bor i Sverige. Det visar en undersökning från myndigheten MUCF. Den handlar om personer som är mellan 16 år och 25 år. Cirka 20% av de unga människorna bor på landsbygden, där det ofta är svårare att hitta aktiviteter och få tillgång till en bra skola. Många unga som bor på landet är frustrerade över att det saknas aktiviteter enligt den här undersökningen. Transport kan också vara ett problem. Bussarna går sällan, vilket gör det svårt att ta sig till de få aktiviteter som finns. Fritidsaktiviteter är viktiga för ungas utveckling, säger Sofie Sere från MUCF. Undersökningen visar också att fler unga på landsbygden saknar godkända betyg när de slutar 9:an jämfört med unga som bor i städer. Nästan hälften av dem väljer att gå ett yrkesprogram på gymnasiet. Däremot har unga på landsbygden oftare ett extrajobb och de har lättare att hitta arbete jämfört med unga personer som bor i städer. Unga i städer har däremot svårare att flytta hemifrån på grund av bostadsbrist. Samtidigt så känner sig unga ute på landsbygden ofta sig tryggare, säkrare än de som bor i städer. De unga som bor i städer, de känner sig ofta otrygga och osäkra, eftersom kanske det är så mycket våld i städerna. MUCF uppmanar kommunpolitiker att satsa på att förbättra möjligheterna för unga oavsett var de bor. Då har vi kommit till frågorna och de lyder så här. Varför är det svårt för unga på landsbygden att delta i aktiviteter? Och vilka fördelar har unga på landsbygden jämfört med unga personer som bor i städer? Rätt svar hittar ni i filmbeskrivningen. Tack för att ni lyssnade på Nyheter på lätt svenska. Vi ses i nästa sändning.